Ja, för jag egentligen inte borde köra henne. Om du spelar med minst Octane så har man minst en ability som gör att man springer. Nej, men jag tänkte att den här är bättre för laget egentligen. Ja, jag tror man får. Jag har ju vunnit mycket med henne, hon är ju bra alltså. Att hon kan hila lika snabbt som de som har en... Ja... Oh. Jag kan ta upp heller, det är liksom så... Jag måste springa runt med henne. Vem är jättesvår? Nej. Ja. Jag fick ju ren panik där. Det var ju ett helt lag det här plötsligt tillbaka. Alla hade HP också. Eller ja, inte alla lagade. De jag sköt. Jag bara, vem är det som hade dålig HP då? Ja. Bra call out, jag glömmer bort det igen. Hon är jävligt nice för hon har så jävla låg hitbox också. Här kommer folk! Lifeline. Vad här? Ja, men de är fina där. Ta det efter. De är båda lite skadade, eller skadade. Bra, snyggt Anders. Ja, de är döda. Det är en kvar i deras lag. Kan jag komma fler om vi har otur? Ja! Jag healar. Oh jävlar vad folk till svara. Han går på taket. Han har lila sköld. Var försiktig. Jag har nog allt. Behöver mig dock, men... Ah, just det, jag måste springa runt allt. Bockar när man är i Pathfinder nu. Han är död. Han tar allt! Nej, du! Nej, det är lugnt. Jo, du fick ett lila sköld. Nej. Så länge det var du, inte han. Jag tror det var han först. Jag hatar när de är random så gör det. Vad fan är jag letar efter? Ingen aning. Va? Ja, där borta. Okay. Så snipar längst bort. Ja, men jag har det. Jag har level 3 på extender på båda vapnen. Tydligen. Jävlar ja. Det vill jag fan ha.
Ja, jag kan inte ta den då. Tack ändå. Jag har den 400 på båda. Jag vill döda dem här uppe nu som sniper mot oss. Ja, och tajt att spela nu igen. Ta ballonger. Flyger dit bort. Kirchenhosen. Betyder det? Nej. Ja, ah, fan huset. Men det står inte det står kissen. Jag vet inte. Det kan fatta tyska. Ska gå upp här istället så vi kan inte få dem ovifrån på oss. Eller ja, nej det spelar ingen roll. Det har ingen blivit ute ditt håll ändå. Borde vara lugnt. Det är folk här tror jag. Eller? Jo, där. Jag har sett om det är någon där. Ja, aha, kanske det är för han har sniper. Nej, jag trodde det var någon dock. Bara uppe för fyra lag så att det kan vara ett lag här kvar. Ut dem först. Jag har inga stora hull. Men jag har en, ett finiskit och massa, eller massa små, jag har inte haft sex små. Långt där borta är någon också. Det är jävla långt borta med. Där borta, sniper. Jag har inga vapen som funkar bra sånt. Jag kan skjuta dem. Ja, men kan ju pusha dem, eller vill du inte fightas? Jag börjar tappa tålamodet. Jag börjar spela för mycket idag. Jag spelar lugnt här på. Det är aktion. Ja, jag är helt själv här framme nu. Han är one-shot den ena. Han är nere. Inte bort, jag har inga stora hullar som måste slänga på små hullar. Skjuter från avstånd också.
Vad fan har jag för dåliga grejer? Oh, shit, det här såg inte där längre. Det var inte värt det. Jag vet inte, jag har inte kollat. Vad gör han då? Hon är skadad som fan. Eller som fan, men hon har tappat skölden i alla fall. Okej, då tar jag han istället. Ja, men du är kvar. Jag trodde du försvann. Bra. Ja. Åh, Wraith med det. Ja, det är han. Wraithen. Som han som flydde. Som astek Wraith. Jag springer upp på toppen här nu. Jag ser dem inte. Jag hör dem men inte ser dem. Ja, där. Längst ner hon. Vad är du? Vad fan är du? Där. Vad är han? Vad är han då? Life, han är ju fan kung. Åh oh, jävlar, du har fått ta den jävla top position bara. De är här. Det är hon live, är hon, jag skadade henne. Raven. Hon är död, så det är laget dött. Gör det. Har du inte behöver, jag behöver ingenting. Så. Nej, du inte. Inte nu slutet. Vad är de? Är han längst ner? Fan är han? Vad är han på? Nej! Hatar bara att du vet exakt vad de är heller. Ah, jag hittar inte på det här jävla fucking stället. Bra. Jag kommer minns att det var... Jag hade vunnit det. Tror han skulle hinna avsluta då. Innan avslutar den jäveln. Det ägde de. 10 kills. Det är nästan samma. 19 kills, ja. Sammanlagt.